jag skulle ta en kniv. Ja. Skulle jag ta ut tangent för tangent. Oh, det är så psykopat. Ja. Och sen hade jag liksom så stuckit in det lite så här springer och så finns det datan. I USB. Ja, typ så här, och jag liksom vickat lite. Och sen hade jag tagit i skärmen, ristat in mina initialer. Oh. Jag känner typ rispat jättemycket, stängt igen den, bara kört kniven igenom allting. Du är den här onda i amerikanska filmer som är så här psykologiskt, så är så här, oh, you're gonna tell me. Jag hade skalat mig lite själv också lite. Men jag tror att det är obehagligt här att jag får ju en bild av Camilla där hon har datakablar och tangentknappar, du vet. Bara tänk dig om att se helt normal ut. Mm. Så här, lite så här, hej, tja, nej, vad hände en grej med datorn? Ska jag laga middag? Alltså helt obröd. Vad skulle du göra så här? Nej, jag skulle bara sparka på skiten tills det var pulver. Jag har liksom ingen tanke. Bara ren force till it's dead. Skulle vara nöjd. Viktor? Jag är helt på Saras spår. Rent fysiskt våld där och då. Finns ingen njutning i det? Jo, sen är man bara tom. Du kommer ändå bygga upp hela tiden genom att du så här plockar isär. Du bara... Jag får sitta lite njuta och tanken. Men aldrig ta slut för dig. Nej. Men jag tyckte din grej var bra där att... Vad var det du sa? Att man börjar skada sig själv. Ja. Det är psykopat. Ja, verkligen. Du sätter kniven i benet och skriver. Ja, tittar in i webbkameran och gillar det. Vrider om själv. Ja. Ja. Sluta puffa. Klickar av blodet sen på kniven. Skär sig lite på tungan. Då hade jag som dator slutat buffra faktiskt. Faktiskt. Ja. Nästa vecka kanske vi får läsa om Camilla och hur hon avrättar sin dator. Ja. Men om inte annat så hoppas jag att vi ses igen. Tack för idag!